Sasha Fischer. Daniel Paris. Ja, det är klart vi säger så. Jag ser att din mick är inte riktigt som den ska vara, men vi låter det vara nu, så ändrade vi det till andra ingången. Se till att du bara är nära, utan att du vet vad, äta på den. Ja, jag ska försöka. Mår du bra? Det är bara fint. Min lilla panter. Ja, idag tog jag fram vilddjuret i mig, men jag kände det. Jag behövde kicka igång den här morgonen. Så ja, det så. Bra kick. Ja, det så. Daniel har en leopardfärgad tröja för radiotittarna. Du har ju rockat leoparden förut. Ja, det har jag gjort. Ja. Du fick lite inspiration där av Björken. Ja, definitivt. Mm. Ja, du fick det. Ja. Ja, tack. Gud, jag vill bara understryka det. Du fick det. Jag vill inspirera dig lite också, Martin. Nej, men jag trodde att det var tvärtom. Nej. Att det var jag som blev inspirerad av dig. Det var därför. Nu ska vi inte stå och tjafsa om vem som sa vad här. Hörru, vad ska du prata om? Ja, vi ska prata lite om en nyhet som blev väldigt glad i veckan faktiskt. Jag blev glad. Mm-hmm. Och då kände jag, varför inte lyfta det så jag kan sprida glädjen. Nämligen nyheten om svenska Miss Universum som kodades för ett tag sedan. Hon kodades här i Sverige och kommer att representera Sverige i den stora tävlingen. Liksom. Mm. Precis som The Good Old Days, bara det galan inte är... den svenska galan inte är tv-sänd. Mm. Grejen är att hon heter Hanni och är 22 år gammal. Jag är med en bild på henne som säkert kommer att komma upp snart. Ja, där tittar vi på den. Sett henne. En söt tjej. Och nu börjar det dra ihop sig då för den stora finalen. Mm. Och de flesta av oss har hört talas om de här galna liksom dietknepen. Det var väldigt mycket snack kring till exempel när Victoria's Secret Fashion Show hade sin stora visning. Så spekulerades väldigt mycket om de galna dieterna som de här tjejerna tvingas genomgå. Mm. De får till exempel inte dricka vatten 24 timmar innan själva visningen. Men vad, nej, för det är helt galet. Ja, det sägs då att de... Ja, att man ser lite större ut liksom. Mm. Det är ganska roligt för att de flesta anser att Victoria's Secret-tjejerna är hälsosamma. Ja, det är också väldigt roligt. Men det är också lite därför man kanske då liksom, när man ser de här baksidorna då av modellandet, så blir man lite förfärad liksom. Och han i här har faktiskt blivit uppmanad av folk i branschen att dricka vatten. Att gå ner i vikt. Men kan de sluta med det där? Ja, visst är det sjukt, men vet ni vad som gjorde mig glad i mitt lilla liksom farfars hjärta? Det är att hon proklamerar stolt på sin blogg att hon har skitit i det och faktiskt ätit upp sig lagom till finalen. Så hon går lite emot det här. Det heter då att hon smalvägrar. Jag gillar. Verkligen. Vet du vad, Isabella? Du kommer bli ännu gladare. Vad vi ser då? Mer och mer av den här trenden. Oh, förutom Size Me-kampanjen som Blondie Bella har haft, som vi har pratat om väldigt mycket, så har även Denise Lopez skapat ett väldigt stort rabalder för ett tag sedan. För hon blev kickad från sin Kina-turné när hon var där som DJ. För att arrangören tyckte att hon var för tjock. Så de ställde in alla hennes spelningar. Ja, det handlade väl också om att hon hade skickat bilder där hon såg ut på ett sätt. Och sen kom hon dit och såg lite annorlunda ut. Det var väl lite det de hade gått igång. De hade ju sett hennes bilder. Hon skickade ett sätt gamla bilder. Men plädreringen var ju ändå att hon var för tjock. Och precis. Vad som man kan tillägga där är att på bilderna var hon storlek 34. Och i verkligheten är hon storlek 36.